Hej! 2021 är nu över. Det har varit ett otroligt intressant, spännande år för GroGro. Det är första året som vi faktiskt har varit live och ute på marknaden för dig. Och nu så ska vi dela en liten recap på allt som har hänt, så sätt dig tillbaka och njut. Det är helt sjukt. Haugestua är redan slutsålt. För första gången i världshistorien arrangerar vi den internationella barnmatsdagen. Palsternack, äpple, vita bönor, men inte värst. Kind of soppa. Oj. Jättegott! Det är GroGro på besök som ger dig på lite smak. Tonje är klar för att ta emot dera kära föräldrar med barn. Här, kolla. Snyggt va? Nu är vi live! Ett önske från dere, det var att ha GroGro i närheten av Kløfta. Och har GroGro kommit till Tønsberg? Bor i Kristiansand, är det lite enklare för dig att handla våra produkter. Och nu vill vi bara önska er en riktigt god jul och gott nytt år!